Hej, Edvard Wiberg här, kommunikatör i Emanuelskyrkan. Och här står jag med Per Karlsson som ju är våran ansvarige man för bygget från Emanuelskyrkan. Och vi tänkte göra en liten uppdatering hur bygget går. Så jag tänker jag hänger över den här till dig och så får du berätta lite vad som händer just nu och vad som är på gång i sommar. Och de olika stegen som har hänt och som kommer att hända. Jag fångar den där. Det som händer nu är att man håller på nere i grunden. Man ser kanske här i bakgrunden en maskin som står och borrar pålar ner i berget. Och det förknippar man lite med den här sången man lärde sig i söndagsskolan. Man måste bygga huset på en stadig grund. Och det är det man håller på med. Man har slagit ner pålar. En del har gått av. De har fått komplettera med nya pålar. Och man har bytt ut pålar mot starkare pålar och så vidare. Så att här ska vi inte behöva krypa under grunden och laga sprickor om 100 år, är tanken. Så det pågår nu ganska intensivt. Och från Peabs sida här som bygger huset åt oss så kommer man att jobba på under semestern också faktiskt. För tidsplanen är ganska tajt. Och det är framförallt för att vi har en granne åt andra hållet som vill igång och bygga. Och då måste man ha klarat av och gjort vissa delar av projektet innan oktober månad. Så därför kommer de köra på under semestern här med att påla. Och forma. Och nu börjar det snart bli så att man närmar sig det här att man ska börja gjuta golv nere i garaget som blir. Det kommer väl att göras under oktober månad. Och börja på att göra väggarna runt om garaget. Så man börjar kunna snart se ett hus lite mer kanske. Det är det som är på gång rent på praktiskt ute på plats. Just det. Och när kan man komma igång och liksom börja bygga på rätt sida marken då? Alltså efter garaget? Ja, du tänker väggar och... Ja, första våningen liksom. Första våningen. Ja men precis. Ja, men, jag tror ungefär, när vi närmar oss julen ungefär, då kommer man att börja lägga på nästa våning om man säger så. Någonstans där, runt jul. Då kommer det vara tak på garaget. Det vill säga golv i kyrksalen, om man vänder på det. Och det kommer börja komma upp pelare och nästa våningar och så vidare. Någonstans där... julen, då börjar det hända lite mer såna grejer. Och hur känns det för dig nu att liksom, hur har situationen sett ut för dig under våren och hur känns det inför sommaren? Jo men det känns bra. Det är projektering som fortgår fortfarande. Man håller på, än så länge har det varit de här stora dragen kan man väl säga, med väggar och pelare och utformningar, men det är inte förrän kanske efter semestern så vi börjar se lite mer ritningar och underlag på installationer som el och ventilation och sånt. Så då blir det ett gäng nya frågor att ta ställning till. Och det är ju inte först nu vi i kyrkan har dragit igång våra delar egentligen. Annars har det ju liksom Peabs bygge har ju inte med kyrkan att göra så mycket egentligen, utan det är ju lägenheterna och allt runt omkring. Men nu börjar vi få mycket egna frågor som vi har börjat rita på elen och ventilation och allt sånt. Va? Och nu har vi ju tror jag fått låsta ritningar och så som vi hoppas kunna jobba efter och inte ska ändras för mycket i. Ja men precis, och det har varit ett ganska gediget arbete med det under våren med i bygggrupp och styrgrupp och navgrupp att försöka låsa ritningarna helt enkelt och komma så långt man kan med så många väggar som möjligt och dörrar som möjligt och utrymmen och framförallt ja men låsa alla rum och börja kunna beskriva dem och estetikgruppen kom efter sommaren ta tag i det ordentligt med färger och liksom funktion av varje rum som de här 3000 kvadratmeterna av vår kyrka ska innefatta. Och det har vi lyckats med nu under våren. Så att det känns som att vi från styrgrupp, navgrupp och bygggrupp eller egentligen från byggorganisationen sett väldigt glada och nöjda över de ritningarna. Och de ska vi lägga ut på hemsidan så att ni kan ta del av dem. Det är inte jättestora förändringar från originalritningarna, men det är lite små justeringar och finputsningar här och var. Och vi har alla konstaterat att det är med glädje vi får en väldigt funktionell kyrka. Det blir en väldigt ändamålsenlig kyrka för vår verksamhet och för det vi gör. Så det tycker jag känns väldigt spännande. Ja. Så med det kan vi väl ta sommarledigt med... Ja, men det tycker jag. Det tycker jag. Nu måste vi vara lite lediga så vi får nya krafter till hösten här. Intensiv period igen som kommer. Ja men superbra. Tack Per. Och också tack till hela byggorganisationen. Och tack för er församling som fortsätter ge av tid och pengar och engagemang på olika sätt. Men kanske framförallt pengar i den här tiden. Att vi ger så mycket för att möjliggöra det här bygget. Så stort tack och glad sommar från bygget. Då. Ja.